Mattsson som gjorde en fantastisk SM-final senast. Gjorde 27 mål i Elitserien. Han började som avbytare. Lite färre mål än vad han gjorde i fjol. Lite grann att det skulle bli mycket mål, va? Ja. Spekulerar vi det på förhand. Det är 70 minuter kvar så att vi hinner med målen, tror jag. Forslund till Nilsson. Hamnar du i vinkel? Mål! Forslund i mål! 1-0 Sandviken! Returen där som Linus Forslund är framme på, va? Först Patrik Nilsson och sen är Linus Forslund där på returen och gör 1-0 till Sandviken. Simon Jansson under tiden. Skickar in bollen. Vintala, skottläge. Oj, oj, friläge. Mål! Mål! Mål är det Emil Julén. Ett. Sandviken ville ha ett till offside där. Är det mål? Är det mål? Tobias Holmberg, 2-1 till Västerås. På hörna. Bucht. Skott där. Returen i mål. 3-1 Västerås. Simon, ja, Jonas Nilsson är det. Jonas Nilsson slår in returen på Jakob Buchts skott. Simon Jansson. Mycket yta att åka på nu. Försöker flytta fram det till Nilsson. Det gör han i mål! Jonas Nilsson! 4-1 Västerås. Han gör det så bra, Simon Jansson, hela vägen. Och så petar han bollen lite lätt fram till Jonas Nilsson som blir fri med Martin Falk. Ja, VSK har ett jättegrepp. Det känns ju som att de har så kontroll på det här. Ja. Är det mål igen? Nej, räddning! Returen, ja. Mål! Jonas Nilssons tredje mål. Han har verkligen vaknat till det här slutspelet. Bollnäs kämpade ner Edsbyn i fem matcher till slut där, ungefär som Sandviken kämpade ner Hammarby. Donny Mossberg gör fem mål. Mål, Donny Mossberg. Reducering Sandviken. 5 lyftning som Daniel Mossberg plockar ner. Placerar in bollen. Lite lugnare och släpa till någonting. Men... Så Fredlund tar ner den där bollen. Här måste det vara mål. Straff får vi. Straff. Straff Sandviken. Mål! 5-3. Straffmål Erik Pettersson. Då är det nog match här igen. Luneby. Lämnar över till Jansson. Kommer igenom. Mål! Simon Jansson! 6-3 Västerås. Vad snyggt han gör det där, Simon Jansson. Får bollen av Luneby. Ted Bergström med bollen. Skickar in en boll igen! 7-3! 7-3 Tobias Holmberg! Där tror jag att Västerås avgjorde och punkterade den här matchen. Ja, det var deras tredje explosion med 2 mål i tät följd där. Vänder först matchen till... Det är ett ännu mer perfekt slut om det skulle bli så. Precis. Emil Julén på straff. Straff Västerås. Emil Julén. Säker straffskytt. Mål. 9-3. Vad sa jag nu? Ja, du sa 9. Det är 8 just 8. Nu. Men,
Jag ska inte säga emot det. Det kan mycket väl komma till VSK-mål. Det går ju väldigt fort när VSK gör mål. Nu gör det ju klump liksom. Ett, jag tappar räkningen. Jag tappar räkningen. Det var lite före det var det. Det var olämpligt uppträdande sådär. Han försvann från isen och finns inte i försvarslinjen där. Micke Olsson. Mål! Där var det 9-3 i alla fall. Mm. Det var ju precis som du sa. Det verkar vara Simon Jansson som gör det där. Strås. Ställningen 9-3. Jajamän, där har vi det. Stefan Edberg, 10-3. Västerås gör två siffror på Sandviken i den första semifinalen. Demoraliserande brukar det kallas. Vi ser på fall, kanske inte nöjd ut. Han vill inte resa sig där, tror jag. Det är ingen egentligen. Bergström har vi 11-3 nu då. Jajamän. Ted Bergström gör 11-3. När Västerås krossar Sandviken i den andra halvleken. Där blåser Ulrik Bergman av den första semifinalen mellan Västerås och Sandviken. Västerås utklassar Sandviken till slut med 11-3. Och är mycket